raketen. Akta huvudet, nu ska han... Nu smäller det. Men bra Hugo! Nej! Du skulle ju sagt att det var en till smäll! Haha! Jag Lång var den Hugo. Ja, just det. Va? Die you die! Hur mycket tändstickor har du? Du brinner! Oh! What's going on? That was marvelous! Löjtnant Kim, vad säger du? Det är inte. Den här va? Nej, jag vet inte. Satan.